Välkommen till morgonmöte på Europakonferensen 2021. Jag heter Emma. Och jag heter Frida. Idag är vi inne på konferensens sista dag och vilken konferens vi har haft. Ja men eller hur, och den är absolut inte slut än. Vi har en fantastisk dag framför oss. Nu på förmiddagen så ska vi få lyssna till pastor Mats Ola Isol som är pastor i Livets Ord i Moskva. Så han ska predika för oss, kommer bli jättebra. Det ser vi verkligen fram emot, men hörni, låt oss bara fästa våran blick på Jesus och börja lovsjunga honom.
prisa dig, Herre. Tack, Jesus. It was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve. Glory fills this place. You alone deserve our praise.
Herre, för din underbara och välsignade närvaro i detta möte. Vi tackar dig för denna konferens, för varje ord som har gått ut, som har rört vid våra hjärtan. Och vi tackar dig också för denna förmiddag och det du har förberett för oss. Vi öppnar våra hjärtan inför dig, underbara heliga ande. Och vi tackar dig för var och en som följer mötet, att du ska röra vid dem, Herre. Att du ska lyfta dem nära till ditt hjärta och du ska tala in i deras liv. Vi öppnar oss för vad du har förberett för oss denna förmiddag och ger dig all ära, underbara välsignade Herre Jesus. Amen, amen. Underbart. För en god del år tillbaka så gick faktiskt min äldsta son igenom en troskris. Det skakade rejält i hans liv och jag och min fru fick verkligen gå ner på knäna för att be för honom. Och då så kände jag att jag skulle ta med mig han till Israel, vilket vi gjorde, han och hans kusin. Och vi gick omkring, jag jobbade där, jag jobbar med Israel här på Livets Ord. Och vi gick omkring i Jerusalem och var nere vid västra muren, tog på dessa stenar som lades där under Salomons tid, södra delarna där man ser denna trappa som går upp till tempelplatsen, som även är den trappan som Jesus och lärjungarna gick på. Och vi var såklart i Galileen och såg dessa kända platser från bergspredikan, nere vid vattnet där Jesus upprättade Petrus. Och sen så gick vi och såklart runt i Kapernaum och så synagogan som den här romerska officeraren gav till judarna och även Petrus hus. Och när vi stod vid detta hus som man vet Petrus bodde i, som även var detta hus där Jesus själv övernattade, så rörde detta vid min son. Och när vi åkte till Jerusalem sen så satt han lite stille i bilen och så sa han så här att om Petrus hus finns på riktigt, där måste ju dessa andra platser ifrån Bibeln också finnas. Där måste ju Bibeln vara på riktigt. Och det här på något sätt ändrade programmet i hans hjärna som ledde han tillbaks till en varm och levande kristen tro. Och så är det, mina vänner. Israel predikar för oss även idag. Och det går inte att vara på dessa platser utan att bli djupt berörd av Herren när man är där. Och Israel kommer också in i våra hjärtan som land med sin kallelse och vad detta land betyder för Gud idag när vi är där. Därför så har Gud kallat oss på Livets Ord att ta kristna till Israel
och Israel till kristna. I Jeremia 31 och vers 3 så säger ju Herren: fjärran ifrån har han uppenbarat sig för mig. Med evig kärlek har jag älskat dig. Därför har jag låtit min nåd vara kvar över dig. Gud älskar detta folk med en evig kärlek och har låtit sin nåd vila kvar över dem. Vi tar ju ofta dessa löften till oss själva, men ursprungligen och fortfarande är det deras löften som vi har fått ta del av. Guds hjärta är med sitt förbundsfolk. Och vi är kallade att stå med dem. De har betalat ett högt pris för sin kallelse och speciella utväljelse genom historien. Och antisemitismens fula ansikt finns fortfarande kvar. I denna våren så har hundratals på hundratals av missiler regnat ifrån Gaza och ned över Israel till en beklämmande tystnad från resten av världen. Och dessa missiler som är avancerade vapen har de fått ifrån Israels fiender till resten av världens tystnad. Detta är antisemitism i dagens skepnad, och vi behöver att stå för dem och med dem. Och därför har vi på Livets Ord det vi kallar för Israel-rapport, där vi varje månad skickar ut ett nyhetsbrev och berättar om det som händer i Mellanöstern och Israel på 8 olika språk till 8700 adresser. Vi har också en Israel-podd där vi talar om olika sidor av Israel. Och vi känner speciellt att det är tid för den unga generationen att koppla in i detta. Och därför, så fort coronan är över nästa sommar, så kommer vi att ta med ungdomar till Israel, göra en speciell ungdomsresa. Och även i november kommer vi också att ha unga ledare som ska vara med för att de ska bli bärare av det samma hjärtat för Israel. Vi står också med palestinarna i Betlehem. Vi samarbetar med en organisation med ett härligt frälst gäng av araber som är lokaliserade i Betlehem och som predikar evangelium för palestinska barn i skolor. De har ett fantastiskt mediateam och ett kreativt sätt att predika evangeliet på. Och ett tusental, 10 000-tals barn under julen, så får 30 000 unga barn höra evangeliet, och lika många under påsken. Och nu under coronan så har de gjort ett eget mediaupplägg där de skickar ut i den arabiska världen, och 85 000 har sett detta budskap om Jesus Kristus. Så vi står även med på den sidan. Och det vi ska göra nu, det är att ta upp kollekten till detta arbetet i Israel. Du och jag, vi behöver att bära Israel i våra hjärtan. Vi behöver att stå starkt med Guds folk och bara ha liksom hjärtat i det som gäller för detta land. Och speciellt stå med oss i att hjälpa den unga generationen att kunna komma sig dit och ta del av denna viktiga uppenbarelse. Så låt oss ta upp denna kollekt tillsammans. Fader, i Jesu namn tackar vi dig för att ditt hjärta brinner fortfarande för ditt förbundsfolk, Herre. Det är ett evigt förbundsbund som du har ingått med dem. Och vi vill stå med dem och bara ha det och bära detta i våra hjärtan. Och därför så tar vi upp denna kollekt nu, Herre Fader. Tack för att du bara har sagt att den som välsignar dig ska jag välsigna. Och att de som välsignar Israel blir välsignade, Fader. Bara tackar dig för detta i Jesu namn. Amen. Underbart. Om vi välsignar Israel så blir vi välsignade. Det var löftet Gud gav till Abraham. Så då kan du ge enligt instruktionerna på skärmen. Är du norrman så ger du på Vips. Är du svensk så kan du ge Swish eller följa de andra instruktionerna. Och så tackar vi för din gåva. Amen.
Tack Rune för det du delade om Israel. Det berörde verkligen. Och Gud har ju verkligen välsignat varen med gåvor, med rikedomar som ska vara till välsignelse för andra, just för att vi ska kunna förändra den här världen. Och här har jag en bok som är skriven av dagens talare, Mats-Ola Isol, Bygga team. Och jag skulle vilja läsa några rader som har berört mig i den här boken. Ingen har allt som behövs. Vi besitter bara en del av det som är nödvändigt. De andra delarna är givna till andra människor. Och så är det verkligen. Gud har gett oss så mycket som vi ska ha till välsignelse för varandra. Mm. Och den här boken finns ju att köpa i vår webbshop tillsammans med massa andra böcker. Och under Europakonferensen i år så har vi ett jättebra erbjudande till dig. Och då är det så att om du köper boken Vinn kriget i dina tankar av Craig Rochelle och boken Livet av Lisa Harper så får du två extra böcker på köpet. Då får du Förlåt det som inte går att glömma av Lisa Turkhurst och Välkommen hem av Joakim Lundqvist. Så massa bra böcker, fyll upp bokhyllan, passa på med det här erbjudandet. Fantastiskt. Senare idag så har vi någonting som kallas för Highlight Missions. Och idag kommer vi få höra till vår missionsdirektor Christian Åkerhielm. Och han kommer dela vittnesbörd utifrån fältet och det blev en spännande undervisning. Så missa inte det. Och är det så att du vill fortsätta att hålla dig inspirerad och uppdaterad om vad som händer i missionsarbetet och missionsverksamheten så finns det ett hett tips och det är ett magasin som heter Missionsmagasinet. Det är helt gratis och det är fullt av trosundervisning, vittnesbörd, rapporter om vad som händer både på missionsfältet och i församlingen. Så är det så att du vill ha det här magasinet så kan du klicka in på bion i Livets Ords olika sociala medier och eller bara mejla till församlingen så fixar vi det till dig. Så bra. Ikväll har vi konferensens sista möte och då är det konferensens värd och Livets Ords första pastor Joakim Lundqvist som predikar. Och det vill du inte missa för jag vet att det kommer bli så gripande bra. Det kommer det verkligen. Vi har en superfinaldag framför oss. Så det är bara luta dig tillbaka, häng på. Ja, och med det så säger vi tack för oss. Tack så mycket. Då är det min enorma glädje att med entusiasm introducera förmiddagens talare, Mats-Ola Isol. Denna guldklimp av en människa, denna fantastiska predikant och församlingsbyggare kommer ifrån Lilla Oppdal i de norska bergen men har bott sedan mitten på 90-talet i metropolen Moskva där de har byggt upp en helt underbar fantastisk församling, Livets Ord Moskva med 6000 medlemmar, 30 olika möten under helgen och som överser också 400 Livets Ords församlingar i hela Ryssland. Så låt oss ta emot denna underbar vän till Livets Ords-familjen, en del av Livets Ords-familjen med öppna hjärtan. Och innan Mats-Ola predikar ska vi också få glädjen av att vara med i en lovsång ifrån lovsangsteamet i Moskva. Hello Europe Conference! We are the worship team from World of Life Moscow and we're gonna sing for you this our own song about rain and we bless you and let the Lord give you all his blessings and send his abundant rain. Thank you.
Det är en jättestort privilegium för mig att få lov till att vara med på Europakonferensen och dela Guds ord med alla er. Jag heter ju Mats-Ola Isol och är missionär i Ryssland. Vi har bott i Ryssland i 25 år, så vi är nog mer immigranter tror jag än missionärer. Och jag ska dela lite med er om någonting som har varit väldigt viktigt i vår församling under den här våren i 2021. Vi har under fem veckor så har vi talat om församlingen och framtiden. Församlingen i ett modernt samhälle och hur viktigt det är att förstå vad som händer runt omkring oss så att vi kan vara den församlingen som Gud har kallat oss att vara. Så under de här fem veckorna så har vi talat om vad som inte förändras, hur evangeliet är detsamma till alla tider, människans situation inför Gud, att han är en syndare, att han behöver omvända sig, att han behöver förlåtelse och att Jesus är enda vägen på Gud. Hur är till Gud? Hur viktigt det är att vi inte ändrar det som inte ska ändras. Vi har talat om kärlek, om sanning, att Gud är kärlek och församlingen ska demonstrera kärlek. Men Gud är också sanning och det är viktigt att det också är någonting som syns tydligt och klart i församlingen. Vi har talat om vilka behov som finns runt omkring oss i samhället. Kanske på Jesu tid det största sociala behovet var att människor var spetälska. Idag är inte det största problemet i våra samhällen. Men vi ser runt omkring hur människor lider, är mer ensamma än någon gång. Hur människor är deprimerade, tonåringar tar sitt eget liv. Om församlingen inte vet vad som händer, om församlingen inte känner sitt samhälle, då kan den heller inte vara Jesu fötter och Jesu händer i den stad eller i det land där vi lever. Vi har talat om kommunikation, hur viktigt det är att använda all kommunikation som finns för att sprida evangeliet, för att ha kontakt med varandra och inte bara de sista som använder det som är tillgängligt idag, men heller vara de första. För världen ändrar sig hela tiden. Du kan ju fråga din församling hur många som en gång hade en Nokia-telefon. Och så kan du fråga hur många som har en Nokia-telefon idag. Det var en tid när över hälften av alla mobiltelefoner var Nokia. Och så kom iPhone med smartphones och Nokia sov en timme för länge.
och tappade hela marknaden. Och lite så är det med församlingen också. Om församlingen förstår vad som inte ändras, men också hur viktigt det är att förstå samhället och leva i dagens samhälle och veta vad Gud har kallat oss att göra, då kan församlingen också vara det redskap, vara Kristi kropp på det sätt som han har kallat oss att vara. Och om vi nu tänker på den tid som vi lever i och så ser in i framtiden. Hur ska vår församling vara? Jag har tänkt på vår församling här i Livets Ord i Moskva. Hur ser jag församlingen i framtiden? Och då finns det mycket som Bibeln talar om. Bibeln talar om de sista dagarna. Bibeln talar om hur världen kommer att vara innan Jesus kommer tillbaka. Talar om antikrist. Vi hittar såna här ord som den stora vedermödan, om Israel som ska upprättas, inte bara fysiskt men andligt också, om församlingens uppryckande, om tusenårsriket och så vidare. Och det här är saker som är viktigt och bra att studera. Och vi har ju ämnen om det här på våra bibelskolor, både i Uppsala och i Moskva. Men samtidigt så är det ju så att Bibeln ger inga jätteklara svar. När det händer, i vilken ordning det händer. På något sätt så är det döljt i ett mysterium, och olika kyrkor har ganska olika tolkningar också på hur framtiden ska bli. Och i allt det här då, så är min fråga idag, det här är svårt att säga någonting säkert om de här sakerna, så vad vet vi? Vad vet vi helt säkert om församlingen och framtiden? Matteus evangelium 24:14. Och detta evangelium om riket ska förkunnas i hela världen till ett vittnesbörd för alla folk. Sedan ska slutet komma. Och här är det ingen förvirring. Här kan alla kyrkor ha precis samma uppfattning. Vi är här för att predika evangelium till alla länder innan Jesus kommer tillbaks. Det är vad Gud har gett till församlingen. Det är inte givet till mig att bestämma när antikrist kommer och när den stora vedermödan kommer. Jag har lite med det att göra, men det är givet till mig att predika evangelium och träna pastorer och skicka ut missionärer och sprida evangeliet här i Moskva, i Ryssland och till jordens ända. Det är det uppdrag som Jesus gav till apostlarna, som han gav till lärjungarna, som han gav till församlingen. Och det är vad som måste fylla församlingen till alla tider. Det här måste vara vår identitet. Vem är vi? Vad gör vi? Jo, det är ju såklart olika saker, men kanske mest av allt, vi är här för att berätta för världen att Jesus är uppstånden. Och predika evangelium och sprida de glada nyheterna om att vägen till Gud och evigt liv är öppen för alla människor. Och om det här är centralt i församlingen, då blir församlingen levande. Och vet du, det här är alltså 25 år har jag bott här i Moskva. Och det finns kanske ingenting jag har predikat mer än detta. Från olika vinklar och på olika sätt. Men jag hela tiden försöka att få in i församlingen att vi är människofiskare. Vi måste predika om allt som står i Bibeln. Vi måste gå djupt in i Guds ord. Men i allt detta så har jag en djup överbevisning att det här är vad vi aldrig får tappa. Och därför så måste det predikas igen och igen och på olika sätt. Att vi alla förstår att vi har en uppgift. Jesus har sagt till oss att innan han kommer tillbaks så ska evangeliet ut till hela världen. Och det spelar ingen roll hur stor växt vi har i församlingen, hur många som blir frälsta eller inte frälsta. Detta är församlingens identitet, och jag tror att det är precis det också som gör oss levande, som gör församlingen, som ger liv till församlingen, om vi hela tiden sträcker oss ut till alla de människor som lever runt omkring oss som inte känner Jesus. Och när vi då tänker på det här och församlingen och framtiden, så är det två saker som jag skulle vilja säga här. Och det första är att vi har fantastiska möjligheter till att göra detta i vår generation. Jesus sa till lärjungarna i Johannes evangelium, det fjärde kapitlet, lyft
öppna era ögon och se hur skörden är klar till att ta sin. Och det är just vad vi behöver göra. Alltså det har aldrig funnits en generation som har haft de möjligheterna både lokalt, nationalt och internationellt till att sprida evangelium. Tänk bara på resa. Alltså, jag kan vara i teorin vad jag vill i världen imorgon. Jag kan åka på ett dygn var som helst på jorden. Och om man tänker på de första missionärerna som åkte ut från Europa, åkte kanske till Indien eller till Afrika, och många av dem gjorde en resa hela sitt liv. De åkte och kunde aldrig komma tillbaks till Sverige. De levde där ute och dog där ute. Du och jag, vi kan åka på missionsresor i princip hur ofta som helst. En vecka, två veckor, ge en månad till Gud och åka till ett annat land. Ingen annan församling i historien har haft de möjligheterna som vi har. Om man tänker på kommunikation, alltså vi kan spela in och vi kan sprida på internet. Vi kan vara på många olika ställen samtidigt. Om vi bara ser möjligheterna, vi kan träna ledare nära, vi kan träna ledare på lång avstånd. Och jag tänkte så här, tänk om Paulus, tänk om han skulle vara här nu och han skulle se våra dagar. Han skulle säga, det här är tokigt. Om vi skulle säga till Paulus, ja men du kan ju predika i Rom på förmiddagen och så flyger du till Jerusalem och så predikar du där på kvällen. Han skulle säga, det är inte sant. Hur är det här möjligt? Och vi skulle säga, men du kan ha en ledarskapsseminarium och där kan du ha Efesus och Rom och Korint och Kolosse och tala till alla ledare samtidigt. Alltså han skulle vända sig till oss och säga, vänner, fattar ni vilka möjligheter vi har? Vi har här i vår kyrka här i Moskva. Vi har stora lokaler, vi kan samla människor. Och må Gud verkligen öppna våra ögon att vi ser de möjligheterna som Gud har gett oss. Och det är en sak, men en annan sak också, om vi tittar på tidsandan i vår generation så är det en speciell ting som jag har tänkt mycket på. Och i andra Timoteusbrevet så skriver Paulus om det här i tredje kapitlet. Han skriver om de sista dagarna och då nämner han olika saker. Och tre saker som han nämner, det är att människorna ska bli egenkära, pengakära och de kommer att älska njutning mer än Gud. Och det är ju någonting som inte är så svårt att se, att det är verkligen någonting som är en stark närvaro i våra kulturer. Älska njutning mer än Gud. Alltså mina farföräldrar till exempel, de var bönder på en litet småbruk i Oppdal i Norge. Och alltså de jobbade ju hela dagen, det var det de gjorde. Det var inga tv eller internet eller mobiltelefoner eller biograf. Alltså de jobbade, det var några kossor och det var hö och så var det kyrka på söndag. Men om man ser på vår generation, så man drunknar nästan i underhållning, i olika sätt av att njuta livet. Och det behöver ju såklart inte att vara fel. Men Paulus, han såg en tid när människor mer blir egenkära, pengakära och njutning kommer att ta Guds plats. Det står inte att de kommer att sluta tro på Gud, men alltså att man älskar njutning mer än Gud. Och jag tror ju att det här är en jätteutmaning till församlingen. Alltså på samma sätt som möjligheterna till evangelisation och mission är större än någon gång, så finns det också en tidsanda av att vara, luta sig tillbaks och tänka mer på vad som är roligt. Alltså, hur kan jag njuta livet, och att man blir väldigt upptagen av sig själv. Att det är också någonting som är väldigt, väldigt en del av den värld och den kultur vi lever i. För att
det här som Paulus skriver till Timoteus, det är ju inte bara om världen, det är ju också om församlingen. Att detta är en fara, att den anden kommer in i församlingen. Att församlingen fortfarande är här. Vi samlas på söndagar. Men just de här tendenserna, egenkära, älska njutning mer än Gud, ändå påverkar församlingen på det sättet att man ser aldrig och använder aldrig de stora möjligheterna som Gud har gett oss. Och jag vill bara läsa för er några verser från andra Timoteusbrevet, fjärde kapitlet och den sjunde versen. Och för er som läser mycket i Bibeln så vet ni att andra Timoteusbrevet, det är Paulus sista brev. När han skrev det brevet och sedan blev han martyr i Rom under Neros förföljelse av församlingen. Och han skrev ett mycket, mycket personligt brev till Timoteus, sin bästa vän och närmaste medhjälpare. Andra Timoteus 4 från vers 7. Jag har kämpat den goda kampen, jag har fullbordat loppet, jag har bevarat tron. Nu väntar mig rättfärdighetens segerkrans. Den ska Herren, den rättfärdige domaren, ge mig på den dagen. Och inte bara mig, utan alla som älskar hans återkomst. Gör allt du kan för att komma till mig snart. Demas har övergett mig. Han fick kärlek till den här världen och reste till Thessalonike. Och så de två personer här, Paulus och Demas. Och under många år så arbetade de tillsammans. Som bröder i ett team. De reste i Romariket och de predikade evangelium tillsammans. Och tjänade Gud. Men efter några år så går de skilda vägar. Paulus går med Gud och det står om Demas att han har övergett mig, säger Paulus. Han fick kärlek till den här världen och reste till Thessalonike. Och då är ju alltså frågan att alltså, vad hände? Varför blev det så? Och om vi tittar lite på Demas först. Och så står det då att han lämnade Paulus, men lämnade han Gud? Ja, det skriver Paulus ingenting om. Det kan man ju tänka sig att han gjorde och att han förnekade sin tro. Men på en annan sätt så är det inte alls säkert att han gjorde det. Han åkte till Thessaloniki och vad var det där som attraherade honom? Det kan ju inte vara synd i överflöd, men det är inte säkert. Det kan hända att det var släktingar där eller vänner där eller möjligheter till att göra affärer och tjäna pengar eller är det någonting. Det kan ju gärna att han otroligtvis nästan så bekände han sig som en kristen. Men han lämnade sin kallelse. Han lämnade Paulus. Han lämnade det livet som han var skapad till att leva. Och varför gjorde han det? Jo, av kärlek till världen. Hur står det? Och det var ju precis det här som Paulus varnar för när det gäller framtiden också. Och det var någonting som han började att älska mer än Gud. Mer än att tjäna honom. Och sakta men säkert så fick detta större och större plats i hans liv. Och till slut så bara går han en annan väg. Och det är vad som kan hända med församlingen också. Det kan hända med alla församlingar. Var som helst och inte minst tror jag i vår generation. Och i den kultur som vi lever i. Och vad var det som Demas började älska? Och det står inte, men det var någonting i den här världen. Och jag vill bara utmana dig lite när jag har en halvtimme här och prata till dig. Alltså, vad älskar du egentligen? Alla kristna skulle säga, jag älskar Gud. Ja, men kom, alltså, din tid och dina prioriteter, de visar vad du älskar. Inte bara vad du känner. Det som är viktigt för dig, det du tänker på och det du håller på med, det du ger din tid till. Vad älskar du? Och för att det är skillnad på att älska någonting och gilla någonting. Alltså jag gillar massa saker, men var är mitt hjärta egentligen? Vad lever jag för? Jag vet inte om du kommer ihåg Tetris. Det var ett dataspel, en av de första som kom. Och jag tror att du har spelat Tetris. Det tror jag hela världen har gjort någon gång. Och det gjorde jag också när det kom. Det var väldigt spännande, mycket
mycket färger. Och då var ju dataspel någonting ganska nytt. Så jag spelade Tetris och spelade lite mer Tetris. Och efter en stund spelade jag ganska mycket Tetris faktiskt. Och så en dag så sitter jag framför datamaskinen. Och så plötsligt bara ser jag någonting. Tänkte jag, käre Gud, det här dataspelet har makt över mig. Och det var liksom bara som en ridå gick upp och där och då så bara sa jag till Gud, nu ska jag delita det här spelet och jag lovar dig, jag ska aldrig spela det igen så länge jag lever. Och så delitar jag det och sen har jag inte spelat det. Nu är inte det världens största offer för Guds rike. Men jag tänkte på det innan jag förberedde det här budskapet. Att, men så är det. Så var det med Demas kärlek till den här världen. Det var saker som kanske inte var synd, som egentligen inte behöver vara något farligt. Men som ändå sakta men säkert så tar det vår tid, vår uppmärksamhet. Och vi kanske gillade det en gång, men så börjar vi att älska det. Och så blir vårt hjärta delat och så till slut så är vi kristna och vi går i kyrkan. Men det är alla andra saker som har tagit platsen som Gud skulle ha i våra liv. Och det här är ju ofta processer som händer och visst är det lättare i ett samhälle som tänker väldigt mycket på just njutning och komfort och så mycket ledigt som möjligt och så mycket underhållning som möjligt. Och det här kan vara den stora fiende till alla de möjligheter som Gud också har gett församlingen. Och därför så försöker jag i mitt dagliga böneliv, jag försöker att påminna mig själv vem jag är. Många gånger om när jag har bett om morgonen speciellt så säger jag, Matsola, vem är du? Jo, jag är en kristen och jag är en människofiskare. Idag är jag en människofiskare. Jag är världens ljus. Alltså jag gillar och kanske Tetris. Nej, Tetris spelar inte, men jag kanske gillar det och jag gillar det. Men jag älskar Herren. Honom tillhör mitt hjärta. Och jag lever för han idag, inte imorgon, inte liksom nästa sommar på missionsresa. Men nu är jag jordens salt och jag är världens ljus. Och när jag går ut, så Gud, låt mitt ljus lysa för någon i den här världen. För att jag tror att det är någonting som vi som kristna individer, men också som församling, som vi måste påminna oss om. Någonting vi måste leva i så vi inte tappar vår uppgift, att inte vi tappar vår kallelse, att församlingen blir något annat än den dynamiska kraft som den skulle vara i världen, i varje samhälle, stad, land där Gud har placerat oss. Johannes Döparen, han var ju omdiskuterad i sin tid och många undrade vem han var. Så det står att de kom och frågade honom, vem är du? Och det är en jättebra fråga. Vem är du? Ja, det står inte så mycket om Johannes. Men det står att han gick i kläder från kamelhår och åt gräshoppor. Det står det. Och när den frågade om så sa ju inte han, jag är den som äter gräshoppor. Alltså han gillar gräshoppor, det är jag säker på. Och han kanske hade fester, han bjöd in vänner. Kom till mig och ät gräshoppor. Och de hade säkert jättekul med det. Men vem är du? Alltså jag är en röst av han som ropar i öknen. Gör Herrens vägar rätta. Det är det han var. Och om jag skulle fråga dig. Vem är du? På riktigt, vem är du? Vad lever du för? Vad ger du din tid, din kraft och dina år till? Inte bara vad som kanske vi skulle tycka skulle vara ett bra svar. Men att nu är det ju konferens. Och får man vara ärlig. För att det står en historia i Lukas 12 kapitel, en av Jesu berättelser.
som nästan är lite obehaglig ibland. Oh, men det är ju bra. Några berättelser är bara roliga. Man känner sig bara välsignade varje gång man läser det. Men så är det en del som har en stark utmaning i sig. Och bland annat så har den här berättelsen, den är en av dem. Lukas 12 och från vers 16 så säger Jesus. Han berättade en liknelse för dem. En rik mans åkrar hade gett god skörd. Han frågade sig själv, vad ska jag göra? Jag har ingen plats för mina skördar. Så här ska jag göra, tänkte han. Jag river ner mina lador och bygger större. Och där samlar jag all min säd och allt mitt goda. Sedan ska jag säga till mig själv, kära själ, du har samlat mycket gott för många år. Ta det nu lugnt, ät, drick och var glad. Men Gud sa det till honom, din dåre, i natt ska din själ avkrävas dig. Vem ska då få det du har samlat? Så går det för den som samlar skatter åt sig själv men inte är rik inför Gud. Och det är ju helt tydligt att den här mannen, något fel gjorde han. Eftersom Gud säger och åt han din dåre. Om Gud säger till en människa din dåre, ja, men då har han, något är ju galet då, i livet hans. Och om vi då tittar, ja, men vad gjorde han för fel? Vad står det om honom? Ja, det står först att hans åkrar hade gett god skörd. Är det något fel med det? Nej, det tror jag väl inte. Och så står det att han hade så mycket så han skulle riva sina lador och bygga större. Är det fel? Nej, det är inget fel med det. Om det går bra för dig och dina affärer, bygg större lador. Och så står det att han säger till sig själv, ta det nu lugnt. Ja, det är i vart fall inte fel för, tror jag, för många pastorer och mig. Ibland så behöver man att ta det lugnt. Och så säger han, ät och drick. Och det är väl heller inget fel. Och så står det, var glad. Ja, men det står ju, vi ska vara glada. Så vad är problemet? Jo, men saken är ju att alla dessa saker som egentligen är välsignelser har fått så mycket plats i den här mannens liv att det var inte plats för Gud längre. Därför var han en dåre. För då Gud kan ju ge dig stora skördar. Ja, måtte han ge dig stora skördar och god mat och tid till att ta det lugnt. Ingen fara, måtte han välsigna dig. Men inte på bekostnad av vem du är och varför vi är här i den här världen. För Gud gav till församlingen. Jesus sa det. Och detta evangelium om riket, det ska förkunnas i alla länder, i hela världen, innan slutet kommer. Och det måste vara det centrala när vi träffas, när vi är tillsammans. Det måste vara det som brinner i våra hjärtan. Och vet, jo, men lador är bra och ta det lugnt är bra. Äta, dricka och vara glad. Allt detta är underbart. Allt detta är Guds gåva till oss. Men allt detta får inte ta över mitt liv. För jag är här för att älska Herren, för att tillbeda honom och för att tjäna honom. Amen. Så det var lite om vad som hände med Demas. Så om vi tittar lite nu också då, innan jag avslutar, på Paulus. Han gick en annan väg. Och vad säger han? Ja, han skriver ju Timoteus. Jag har kämpat den goda kampen. Jag har fullbordat loppet. Jag har bevarat tron. Här är jag. Jag har levt min liv och jag tror fortfarande. Jag tjänar Gud fortfarande. Jag har bevarat min kallelse. Jag står i min kallelse. Och när vi läser det så tänker vi ju, wow, Paulus, du är min förebild. Jag vill vara som dig. Och då kom ju frågan, Paulus, vad gjorde du rätt? Hur blev det så med dig? För du hade ju säkert samma frestelser som Demas, men du gick inte den vägen. Och jag tror att ett av svaren finns i det han säger till Timoteus. Han säger att jag har fullbordat loppet, bevarat tron och nu väntar mig rättfärdighetens segerkrans. Paulus, han lever i världen, men han ser in i evigheten. Och det tror jag, kanske mer än något annat, var det som verkligen kunde hjälpa Paulus och bevara sitt hjärta, sin kallelse och sitt liv hela vägen. Han förstod att det här livet är
kort, det här livet är en stund, men det är evigheten som räknas. Och det är det som varar in i evigheten. Det är det jag måste leva för. Det är det som kan hjälpa en människa att få riktig prioritering på livet sitt, på sitt liv. Och Jesus pratar ju om det hela tiden. Människor älskar att citera Jesus när han talar om social rättfärdighet. Och det är bra att man ska ta hand om varann och älska varann. Men Jesus hela tiden knuffade till människor och försökte få dem att förstå. Tänk framåt. Se in i evigheten. Vad hjälper en människa om man vinner hela världen men förlorar sin själ? Samla inte skatter på jorden. Samla er skatter i himlen där det varar för evigt. Han sa också, var inte rädd för en människa. Allt han kan göra är att döda kroppen. Frukta Gud som kan döda och kasta i Gehenna. Om en människa bara förstår det och får riktiga ramar runt livet, då blir livet bra. Då får man riktiga prioriteringar i livet och då kan man leva som Paulus och förstå vad som verkligen är viktigt, så jag kan ta de rätta valen också i mitt dagliga liv, mitt dagliga arbete med familjen, i församlingen, var än jag lever. För att Om man läser om Paulus liv så var det ju så att det som bar honom under alla förföljelser, det var ju, han sa att de lidelserna som jag går igenom är ingenting om jag jämför med vad jag vet var jag är på väg och min lön i himlen. Och det som inspirerade honom till att fortsätta att predika evangelium var att han visste att alla människor är på väg mot evigheten och jag har svaret. Jag har evangelium. Och om församlingen kan bevara detta i sitt hjärta och i sitt liv, då blir församlingen levande. Och jag ska avsluta nu. Jag tror att Gud kan röra vid oss allesammans nu. Jag tror han kan röra vid ditt hjärta. Uppmuntra dig och stärka dig och stärka din församling. Och ibland så behöver vi liksom bara fästa fokus på rätt sak. Ibland så behöver vi omvända oss, lämna någonting eller bara säga, Gud, fyll mig igen med den heliga ande och låt mig se mitt liv på en riktig perspektiv. Jag bara berätta en historia till slut om en av våra generaler här i Ryssland som han är hemma hos Herren nu, men en av pingstpredikanterna jag känner mycket väl, hans barnbarn som heter Mikhail och han är pastor här i Moskva. Och han har berättat för mig en mycket känd berättelse om sin farfar. Han var pastor under Sovjettiden och i 1944 arresterades han under Stalin och blev sänd i fängelse och i fångläger bara för att han var pastor. Han heter Moisej Murza. Och Moisej, han var en stor man. När de satt innan i fängelse så vägde han 92 kilo. När de släpp ut honom 5 år senare vägde han 46. Så man kan ju tänka sig hur han hade haft det. Och när han då släpp ut från fånglägret och han skulle åka hem med tåg, så står han på perrongen och väntar på tåget. Han står i fångdräkt så alla ser att han kommer rakt från mitt fångläge. Och medan han står där så säger den heliga ande, titta dit, där står en kvinna, gå och berätta för henne om Jesus. Och Moisej säger, nej Gud, alltså, han har 4 små barn hemma och en hustru som han inte har sett på 5 år. Och han säger, jag ska hem. Om jag går och börjar vittna om Jesus nu, alltså, då kan de bli arresterade igen och då åker tillbaka i fängelse. För vem vet hur länge, vem vet om jag alls kommer ut igen. Och han står där och tänker på det här. Så låt oss ställa oss själv frågan, vad skulle få en människa till att göra något sånt? Liksom, församlingsväxt, medlem till församlingen. Det enda som skulle kunna få en människa att göra en sån sak, det är att man lever i den här världen men han ser in i evigheten. Och medan han står där och bara tvivlar på vad han ska göra, så talar den heliga ande en andra gång och säger, gå till denna kvinna och berätta för henne om Jesus. Och då går Moisej över perrongen, han går till henne och börjar vittna för henne om Jesus. Kvinnan börjar gråta
och han leder henne till frälsning. Där på järnvägsstationen så tar hon emot Jesus. Och hon åker hem till sin stad och hittar en församling. Och vi vet att denna kvinna, hon leder minst 50 andra människor i den staden till frälsning. Och Michaela, pastorn här i Moskva, han berättar för mig att han åkte till den staden bara för några år sedan. Och han träffar alltså då släktingarna till den här kvinnan. Hon är ju hemma hos Herren nu. Och de berättar om sin farmor eller vad hon var. Och hur levande hon var. Hur hon spridde evangeliet. Hur hon i denna fruktansvärt svåra tid ändå hela tiden. Hur hon vann människor för Guds rike och ledde dem till Jesus. Och när jag läser, när jag hör såna här historier så tänker jag, Gud, så måste min församling vara. För det vara det mål att oavsett vad som händer så är vi jordens salt och vi är världens ljus. Vi har någonting att berätta. Det finns en väg till Gud och den vägen heter Jesus Kristus. Och han har kallat oss att lysa för människor. Och visst kan vi spela Tetris och kan åka motorcykel och kan äta gott. Ja, men det behöver inte vara något problem. Men jag lever för någonting. Jag lever för Herren. Jag har ett uppdrag att predika evangelium till alla länder innan slutet kommer. Och måtte jag leva på det sättet. Och måtte min församling förnyas och förnyas igen i våran kallelse, i våran uppgift att leva för Jesus. Låt oss be tillsammans. Vi tackar dig Fader för den här med minuterna och tackar dig för alla vänner i Sverige eller runt omkring i världen som ser detta. Och jag ber Herre, låt din ande röra vid oss, fylla oss, rena oss, uppmuntra oss och ge oss styrka. Låt ljuset lysa Herre från oss och från våra församlingar. Så var än vi är och var än i Sverige eller i världen så ber vi Gud Herre att du ska ge oss nåd och vara din församling i våran tid, i våran generation, på det ställe du har placerat oss. I Jesu namn. Amen. Gud välsigne er alla. Stor är din trofasthet, Jesus. Stora din trofasthet.
Vi tackar dig, Herre, tackar dig för att du är så god, att din trofasthet är så stor. Tack för detta ord, Herre, att det ska få landa i våra hjärtan. Prisa dig, underbara Herre. Halleluja. Amen. Underbart. Tack till pastor Mats Ola för detta underbara ord. Tack för din vänskap och att du verkligen delar ditt hjärta så starkt med oss varje gång vi får höra dig. Underbart! Så vi har blivit välsignade av Guds ord, vilket är underbart. Dagen är inte över. Vill du vara med vidare så är du välkommen till studion. Kan du inte det så ses vi igen ikväll. Och så säger vi tack för nu.